Men när du läste den senaste demoskopen, blev du överraskad av något? Det som har varit överraskande under hela hösten i alla opinionsmätningar är att opinionsläget är så stabilt, att det sker så små förändringar trots den turbulenta period som Sverige har gått igenom under hösten. För SD har ju gått starkt framåt i många tidigare mätningar, men nu backar de här senaste veckorna. Vad tror du det kan bero på? Ja, den tillbakagång som Demoskop redovisade, det är ju ingen statistiskt säker tillbakagång. Men däremot så har de ju uppenbart inte fortsatt att öka som de gjorde länge efter valet. Det återstår väl att se vad som sker nu efter den nya vändning, kan man säga, som migrationsfrågan fick igår när Morgan Johansson meddelade att nu kunde man inte garantera boende för flyktingar. Men just varför tror du då att de inte har, ja, även om det inte är säkerställt, liksom, att man i alla fall inte går framåt? Jag tror att det beror på det finns ett par skäl till att ökningen i varje fall bromsas upp. Det ena är ju att både regering och opposition gjorde upp om en något mer restriktiv migrationspolitik. Det andra är att flyktingfrågan fick en vändning efter den här stackars lille pojken som flöt i land. Då svängde opinionen i varje fall tillfälligt från att ha varit tveksam till migrationspolitiken till att bli väldigt empatisk man ställde upp för flyktingar i utsträckning, föreföll i varje fall i opinionen på ett sätt som man inte har gjort tidigare, och det gynnar naturligtvis inte Sverigedemokraterna. Socialdemokraterna, de går ju framåt en aning. Kan det också ha med migrationsuppgörelsen att göra, tror du, eller? Ja, fortfarande är det så att det är ingen statistiskt säker uppgång. I den mån den är faktiskt, det krävs ju flera undersökningar, så kan det naturligtvis vara ett resultat av att de tillskrivs äran framförallt för den här migrationsuppgörelsen. Kan du se någon annan anledning till att Socialdemokraterna skulle gå framåt? Statsministern fick en del sympati i samband med att han väldigt snabbt la om sitt program och ställde in en frågestund i riksdagen för att åka till Trollhättan och uttrycka sitt deltagande med de som hade drabbats av händelserna där. Men sånt här i det långa loppet så är ingenting sånt som avgörs, att det krävs flera mätningar och längre tidsperiod för att man ska kunna veta vem som vinner och förlorar på den här frågan. Framförallt efter den dramatiska vändning som migrationsdebatten fick igår. Vem skulle annars säga är den stora vinnaren i den här demoskopen? Ja, eftersom det inte är några statistiskt säkra förändringar i den så kan man inte utpeka någon vinnare. Man kan inte utpeka någon tydlig förlorare, men man kan säga att indirekt det faktum att oppositionen och framförallt det största oppositionspartiet inte har gått fram trots det turbulenta läget som Sverige befunnit sig i, det är ett svaghetstecken. Både Moderaterna och Kristdemokraterna har haft stämmor under den här perioden. De har uppenbart inte tjänat någonting på dem. Kristdemokraterna försökte profilera sig som tufft oppositionsparti genom att bryta decemberöverenskommelsen. Det tycks inte heller ha gett någon utdelning, i varje fall inte i den här mätningen. Varför tror du att det inte gav något resultat? Jag tänker det med deras utspel kring det och så. Det räckte ju uppenbarligen inte. Dessutom var det så att övriga borgerliga partierna hakade på snabbt, vilket förtog lite grann den enskilda effekten för Kristdemokraterna. Men problemet för Kristdemokraterna är att de under lång period egentligen inte haft 4% säkra väljare, utan de har varit beroende av moderata taktikröster för att ta sig in i riksdagen, och det läget tycks bestå fortfarande. Sen får vi se vad nya partiledarens profilering av partiet som ett mera flykting- eller invandringskritiskt parti än vad det framstår som tidigare, vad det betyder.